Facebook kom till Sverige 2006 kan man säga. Redan 3 år senare, i mars 2009, så var tjänsten större i unika besökare varje dag än Aftonbladet.se, mediesajten som jag var med och satte upp en gång i tiden. Det gick otroligt fort och det har fortsatt gå fort. Tittar vi på programmet för webbdagarna Facebook special i Göteborg nu den 14 juni så ser vi naturligtvis det man kan förvänta sig, webbhandlare som Nelly. Men vi ser också företag som Liseberg, Lagerhaus, ett så konsumentföretag i den fysiska världen som har anammat Facebook. Vi ser business-to-business-företagen. Vi ser hur Facebook på alla sätt egentligen har blivit integrerat i samhället och i affärsverksamheten i samhället. Och det är, alltså skalan är ju enorm. Tittar man på den arabiska våren så får ju Facebook en del av kredden för den utvecklingen vi har sett där nere. Vi kan titta på siffror som säger att 523 miljoner människor har varit inloggade på en och samma dag på Facebook. Det är en enorm maskin, en otrolig motor. Men samtidigt så börjar vi allt mer titta på den andra sidan av det här myntet. Vad Facebook egentligen gör med integriteten. Hur hanterar man användarna? Hur hanterar man ägarna nu när Facebook gick live på börsen den 18 maj med ett aktievärde på 38 kronor per aktie och bara ett par veckor senare är nere under 28 kronor. Och Zuckerberg får massiv kritik för att han är iväg och firar bröllopsresa istället för att vara hemma och ta hand om företaget. Så frågan kommer allt oftare, så här, vad kommer efter Facebook? Kan någonting vara för evigt? Och min session som avslutar webbdagarna i Göteborg den 14 juni kommer att handla om just det. Facebook, vad nu då? Vad händer sen? Och jag kommer att lyfta fram ett antal olika teorier och teser där. Och kanske är det så att vi rent av landar i att det som kommer efter Facebook, det är Facebook. Vi ses den 14 juni i Göteborg.